Välkomna. Det här är Sam. Som ni märker så är det väldigt hög volym här. Ja. Det är ju då Dreamhack, som väntat. Ja. Vi har ett nytt koncept. Ja. Som är ett gammalt koncept, fast det är ompaketerat i ett nytt koncept. Vi har ju Sveläskers. Just det. Eller läsklockers, eller vad det nu heter. Blastdrickers, svesmakers. Kärt barn har många namn. Precis, och där dricker vi ju liksom olika läsksorter med blandad marginal i lång tid emellan varje. Men nu är det ju december och då är det ju adventskalender. Ja. Varför inte köra en läsk varje dag fram till julafton? En fantastisk idé som någon sa på YouTube faktiskt, i en YouTube-kommentar. Det är jättebra och kräft till den personen. Vi hade ju faktiskt en idé att vi skulle få in en massa användarklipp i julkalendern. Hur många har vi fått in, Jonas? Så många har vi fått in. Ni är skitdåliga. Så nu måste vi kliva in här och styra upp den här grejen. Det roliga är nu för första luckan så bryter det konceptet helt och hållet. Det här är ju för fan inte läsk. Nej. Det här är shot. Det är shots. Ja. Sveshotters. Sveshotters. Och det är alltså det vi serverar här i vårt bås på Dreamhack Winter. Väldigt omtyckt. Många som kommer hit bara för den här shoten. Den består av ingefära, äpplen, morötter och en hemlig ingrediens. Det är alltså allt du behöver för att hålla dig frisk och pigg och fräsch i vår grej. Ja, exakt. Det roliga är, jag har fortfarande inte smakat på en i år. Så trots att jag har stått här. Jag har gjort det faktiskt. Ska du också ha en kebab? Jag provar, ja då. Jag ska bara försöka plocka upp min här. Ja, skål! Skål då! Låter det? Ja, det river ju till lite. Det river rätt bra. Det var bra idag också. Det är ju en del ingefära i. Det... Snåla inte med ingefära. Nej, men det är bra. Man vaknar till. Det är som en spark i... Ja, jo. Ja, det han sa. Den får ju 5 av 5. Ja, såklart. Vi är inte partiska, vi är objektiva i den här bedömningen. Det är den bästa ingefärshoften på Dreamhack Winter. Någonsin, faktiskt. Ja, absolut. Ja, men det är jävligt nöjd faktiskt. Otroligt bra. Så om ni är här, kom och drick den. Ja. Det är bra. Jag måste säga skjuten shot, men det... Nej. Illa. Ja.